Det kan bli en del uppkörningar, det är jag helt säker på. Ja, vi hoppas på det. Snart dags alltså på Carrera Cup deltävlingen då i Mantorp Park här söndagsväxet och starten går. Och det är Jocke Mangs då som imponerar väldigt mycket. Gör väldigt bra start av Bjork in på en andra plats. Ja, mycket, mycket bra. Edvard Sandström jämte Kurzak, men han får ge sig där. Visst är det så, Kurzak smiter för vi trycker ut Edvard som ligger då i sin röda poppen på en fjärde plats. Hela gänget iväg där så blir det lite tryckta och det är Rickardsson som får en smäll, tror jag. Där har vi Niklas Lovén också som är ute och han säljer ju gräsklippar, men det där var ju onödigt faktiskt. Då driver vi väldigt dåligt på gräs. Ja, ja det är inget bra, vet du. Det fäster inte. Jag skulle ju sagt att de gjorde en bra start, men då ska de röra till det lite. Det är många bilar och det är väldigt hett in i första böj. Första andra. Kurt Wallenberg där, alltså ner på rakan för första gången här. 230, 240, 250 kilometer, om du vill se riktigt bra, ser vi då in i Paris för första gången. Det är väldigt mycket bilar. Ja, det är så. Kommer man en bit bak i ledet så ser man ju liksom inte vad som händer två bilar fram och det är då det dyker upp spännande saker framför en. Jo, det kan det bli sånt här, då är det jättesvårt. Och Löfven då som får köra ut sist. Ja, en som är lite het på det där. Det är ju ofta så att vill man göra någonting så vill man göra det med en gång. Försöka sig på en attack så fort som möjligt. Ja, så är det David Björk som har provat det mesta egentligen på fyra hjul. Ja, han har... Jag tycker det syns på hans körning där att jag vill förbi. Han är snabbare. Jocke Mangs har ju en väldigt bra erfarenhet nu när han kör också det här internationella Porsche-mästerskapet. Han är nog den som har mest Porsche i sig för närvarande. Han kör det, ja, som du säger, det kallas för Supercup och körs tillsammans med Formel 1 ut i... Och här då får vi se om David Björk går på ytten istället in i Paris. Nej, det går inte. Nej, det finns ju inte en sportslig möjlighet, men han försöker. Han är precis överallt här i Carrera Cup. Då. Två varv utav 14. Skåka 14 varv alltså. In i chikanen och Jocke täcker. Här finns det ingen möjlighet att köra med. Här vill ni till att få en riktigt bra utgång. Vi har Edvard Sandström också med här. Tony Rickardsson kör upp sig bra här genom fältet. Martin Olin nere på 13:e plats. Tony Rickardsson på 9:e. Fralle också jobbar längre ner. Och Jocke Mangs här åker vi med Edvard Sandström i slut på rakan. Och touchar de i. Och händer någonting, Thomas. Förlåt, Magnus menar jag. Du, det där ser inte bra ut. De byter placeringar och någon bromsar och det häktar i och... Jag tror han träffade en... du ser på bilen hur den var väldigt, han har slått i någonting. Begagnad. Det står en cementring där för att skydda funktionärer. Jag tror han har slått i den. Ja, det var ju väldigt olyckligt. Och så ser vi också att Kutsaks bil ordentligt skadad här på vänster fram. Och här har vi då bilder bakifrån Jocke Mangs. Han vänder runt honom och där smäller och det flyger frigolit. Och där är det rätt in i cementen. Och där är en rejäl smäll för David Björk. Och vi får givetvis safety car. Ja, det är givet. Det måste redas ut. Det står funktionärer där, vet jag, så att de är väl skyddade naturligtvis, men han smaskade i rejält. Ja, det här är ju inte bra. Och det är också så här nu när man kör ut, vi ser också att alla funktionärer är på benen som tur är. Det där kan göra riktigt ont. Får man en smäll från sidan som man har fått, så vi har ju, det är väldigt många har använt sig av handskydd. Ja, det är faktiskt obligatoriskt. Och framåt har man hjälp av handskyddet. Det jag minns av att vill ha det en smäll från sidan. Och han ser igen. Reprisen att de byter egentligen. Ser det ut faktiskt som de byter. Edvard Sandström här, får jag nu säga, ge honom lite eloge. Han håller sitt spår. Då ser vi också att de byter. Ser ut som de byter spår bägge två samtidigt. Och att Björk stiger av lite tidigare än vad Kutsak hade tänkt. Jag uppfattar det som att Kutsak, han bestämmer sig för att han ska vika in. Han bromsar lätt. Går in till höger, du ser det där. Ja, just det. Samtidigt såg vi från en filmning här att Björk bestämde sig för att byta åt andra hållet av någon anledning och bromsar. Och det går så fort, går det 230 eller så att det går 200 där då, så flyttar sig bilen 50 meter per sekund i runda slängar. Det är bara, och de ligger centimeter ifrån honom, så det häktar i. Det heter gärna första varven och det blir sånt där. Det är inte mycket att göra tyvärr åt detta. Vi ska komma tillbaka till det där handskyddet. Det heter alltså head and neck support. Det är ett skydd som du spänner fast i bältet. Och sen då har du en sele kan man säga också. Du klämmer fast hjälmen. Det är obligatoriskt till exempel i VTCC, rally, VM i Formel 1 givetvis. Och även här då i Carrera Cup. Och det tycker jag är väldigt förnuftigt att köra med om man ska tävla i de här hastigheterna. Det här handskyddet. Det är väldigt, väldigt bra. Det kommer att bli obligatoriskt i de flesta klasser på sikt då. Men de har ju valt de klasserna som kör fortast först. Ja, vi går ner till Johan Thorén här i depån. Ja, jag står här nu med teamchefen Niklas Karlsson och det här ser inte så bra ut, Niklas. Vad var det som hände?
Vi vet inte så mycket om vad som hände. Det vi kunde se på storbildsskärmen och på rakan, det var att David låg på insidan. Edvard försökte sig på en omkörning på Kutschak. Och troligtvis så körde de på David, så han snurrade och det går full på sexan. Det går en bra bit över 250 km. Vi vet att han sitter fast. Och vi hoppas att det inte är allvarligt med honom. Det går jättefort ner och det... Så vi är väldigt oroliga. Okej, ja, vi hoppas på det bästa för David Bjork som alltså startade i andra startruta och som nu sitter fast i sin Porsche. Okej, Niklas, tack. Vi går vidare här direkt. Så har vi Sten Gunnarsson här från tävlingsledningen. Sten, berätta, vad händer nu? Vi ser att Porscharna kommer in här. Ja, det är så att vi har stoppat racet och vi måste klippa lite i bilen för det får ut föraren där nere vid den olyckan i slutet på rakan. Och racet kommer inte återstartas igen. Och vad händer sen? Kör man om från början då eller startar man dem? Kör man de varven som är kvar? Nej, det är avslutat i med de här varven. Det blir inte mer? Det blir inte mer, tyvärr. Okej, då har vi alltså besked. Det blir inte mer än så. Väldigt tragiskt och vi hoppas nu att det går bra för David Bjork. Vi får återkomma när vi vet lite mera. Ja, nu är vi här med Edvard Sandström som var i närheten. Kunde du se vad som hände, Edvard? Ja, de kör utan respekt för varandra och då blir det sådär. Vad var det som hände mera exakt? Ja, de åker i 230 km och sen så vinglar de över hela banan och sen när de skulle kuddsack dyka på Bjork och luran och då skulle Bjork stänga och sen så stötte han till honom i höger bak och då vände det för Bjork i 220 km och sen träffade han betongfundamentet där nere. Så att det var en riktig smäll var det. Jag står här nu med Martin Kutsack som alltså också var nära där det här hände och var inblandad lite grann. Kan du beskriva hur du uppfattar det? Alltså jag var dubbelt så fortare än honom ut på rakan och vi låg nästan jämlik så jag vet inte vad han hade på mig direkt. Så jag kom ut på höger sida och han bara bromsade och resultatet blev som det blev. Och jag är riktigt besviken på honom och det syns vad som hände. Och hur åkte ni ihop? Vi kunde inte se det härifrån. Efter rakan där då. Jag kom på höger sida var det. Och, ner mot mjölkbussängen? Precis. Och jag var snabbare. Alldeles, jag var mycket fortare, snabbare än han. Ja, så du skulle köra om honom där? Ja, precis. Jag skulle köra om honom. Och så bromsade han bara lite tidigare. Och då blev det som det blev. Och du tog honom i baken då, på sidan eller? Precis. Men du har inte skadat dig? Nej. Det är bara tråkigt vad som har hänt. Och där ser vi då Kutsacks bil. Det är ordentlig touch. Det var en rejäl smäll som sagt. Vi hoppas då givetvis att David inte mår allt för dåligt.